you're gone, it's like an echo in my head, and I remember every word you said. And now you're gone, it's like an echo in my head. Hej allihopa! Gud, nu har jag vloggat på 2 dagar. Jag känner bara, oh my god, I missed so much. Och, ja, vi kan väl gå ut med the big shocker. Vad fan händer, Jenny Aves? Men det där är väl rätt så uppenbart. I've got my lips done. Och, ja. Så, alltså jag gjorde det igår. Och det är därför jag är väldigt svullet. Plus att jag får ha ett blåmärke som bara blir värre och värre. Hur är det där? Knallet lila. Och, ja, i talande stund så har inte jag sagt någonting till min mamma eller typ någon. Utan så här var det. Alltså jag har ju som ändå länge velat göra det. Så det är någonting jag alltid liksom vill prova. Jag tyckte det är jättefint med läppar. Och sen då, men då var det då på torsdagskvällen. Jag åt middag och kollade som igenom Instagram. Och så var det som bara erbjudande. Dropp in. 1000 kronor rabatt. Jag bara, ja, okej. Okay. Alltså jag, oftast är jag inte en spontan människa. Alltså det blir ju inte så här, bara, jag drar till Amsterdam 10 minuter. Men nu vet jag inte vad som hände. Utan det var bara, okej. Och jag sa det sånt till Isak, men han tyckte ju inte det var en bra idé. Tycker han fortfarande inte. Så det, ja, det var som ändå det som tog emot att jag visste bara, att han inte ville det. Men jag ville ju och, ja men jag har ju som ville prova det länge liksom. Så sen var det då, vad var det för dag? Torsdag, ja jag menar att det var på onsdag kvällen. Sen igår var det torsdag. Och ja men då vaknade jag, bara ja, ska jag typ göra det. Jag var så fortfarande lite velande, bara ja men. Typ jag måste gå på stad, så här. Men sen, alltså för mig kändes det inte som, alltså jag tycker inte att det är någon stor grej att göra det. Jag försöker säga det, för mig är det typ som bara, typ som ett, ja men en liten lip plumper som man, det finns några man kan köpa så här hemma, men den här lip plumpern måste typ gå ut så doktorn var jag på. Alltså så kände jag, så är det för mig, alltså jag tycker inte det är en big deal, men ja, jag vet, alla har som olika syn på det. Men, så först hade jag tänkt bara, men ska jag ens berätta det? Jag tänkte att jag skulle typ hålla det hemligt, men alltså ni är ju mina bästa vänner, så jag tänkte att jag måste prata med er liksom. Säga sanningen, berätta allt om mitt liv. Ja, nej men så sen, då gick jag, bara dit, bara, ja men tjenare, så erbjudande, nice erbjudande, I'm interested, count me in, liksom, sådär. Och de bara, ja, då var det typ såhär en halvtimmes väntetid. Jag bara, ja men perfekt, då hinner jag så här gå på stan och göra några ärenden. Så sen kom jag tillbaka en halvtimme senare. Då hällde man på en bedövning. Och alltså jag var inte ett dugg nervös. Jag tänkte bara, ah, men nu ska jag som göra en grej. Haha, hejdå. Sen körde vi va? Ja. Okej. Man hejdå in en spruta på olika ställen här. Vi som in i läppen. Och sen bara, och så typ så. Och jag tycker inte ens det gjorde något ont. Utan jag bara, Och sen, ja men då sa han så här att, ja, alltså då fick man ju som kolla i spegeln. Jag bara, typ nice. Ja, visst. Och sen, jag bara, men typ, kommer det bli mer så svullet? Hon bara, nej, det kommer det inte bli. Jag bara, ja, okej. Okay. Och sen sa hon att, ja men det är väldigt, i väldigt sällsynta fall så kan man få blåmärken. Men för jag kan som inte garantera att jag inte träffar ett blodkärl. Tänker jag bara, men då får jag ju förmodligen inte det. Så först hade jag ju inte det, men nu kommer det ju. Ja, det gör ju lite ont. Alltså igår först sitter ju bedövningen kvar, sen så släpper bedövningen. Då gjorde det ganska ont. Och sen, alltså det svullnade upp något så enormt. Alltså jag trodde jag skulle dö. Alltså just då kände jag bara, vad fan har jag gjort? Jag vågade inte ens visa Isak. För jag visste ju ändå bara att han var som redan som ledsen och tyckte att inte jag skulle ha gjort det. Och som, ja men, då såg ju, jag var tvungen att säga bara, alltså jag vågade inte visa. Jag såg ut som en aphora, alltså det. Jag var så svullen, jag såg verkligen ut som en anka. Och alltså det är ju fortfarande svullet nu, så här kommer det inte att se ut. Bara så att ni vet det, så ja. Men helt enkelt, jag ville göra det för att jag tycker att det är snyggt. Men är det någon som bara, du blev ful som en apanka. Ja, för det första så kommer det inte att se ut så här. Och sen så får ju du hålla din åsikt för dig själv om det är så vill på ett så vis. Ja, nej men sen vet inte jag vad mer jag ska säga om det här. Men jag måste ju liksom säga till min mamma. Innan jag publicerar denna video. Annars blir det som konstigt om hon får veta det via internet. Så, alltså jag har ju haft städvecka, ni vet. Städveckan från helvetet. Och igår gjorde jag det jobbigaste, det vill säga toan. Och jag gjorde verkligen alltså typ flyttstädade, alltså toan.
liksom tog svampen och hela jävla toan. Och medans så jag var typ så här i medans jag var som medans jag duschade håret, så jag var som naken inne på toan städade bara. Och sen skulle jag hämta mamma och bara, åh nej, för jag trodde Fanny skulle kunna hämta honom, men Fanny bara, jag har ingen bil. Jag bara, nej men åh gud. Så jag skulle avbryta det, och sen ville jag också att jag bara, men Fanny kan inte jag hämta mamma, för att jag vill inte visa mig en svullen läpp. Jag tänkte det är bättre om det får lägga sig lite grann så jag inte chockar honom och hon typ svimma och bryta andra handleden. Men så, ja jag fick ju hämta honom, men jag kollade typ bort hela tiden och jag bara, ja. Ja, och jag hade liksom inte sagt till någon att jag skulle göra det, utan jag, det första jag sa att det var Fanny. Och då skickade jag en bild till henne när jag låg med den här bedövningskrämen, skickade jag en bild bara. Hon bara, OMFG. Ja, jag är lite rädd hur ni reagerar, men jag tänkte först bara att jag skulle ju gå in i någon ID typ, jag ska vara ID nu. Men nej, det är ingenting jag skäms för, det är bara det att jag vet att alla ser så olika på det. Men jag har ju sagt det för typ i alla Q&As, bara, om du, skulle du göra ett skönhetsingrepp? Alltså jag skulle göra alla. Nej men typ. Nej men idag är det fredag. Igår var en jävligt jobbig dag. Just för, ja. Alltså någon svullade upp så det var det sjukaste jag var med. Det är fortfarande svullet, men det är ju inte så att jag dör när jag kollar i spegeln, men. Och det är snöstorm, som vanligt. Men jag måste på stan och hämta ut två paket. Isak är och jobbar, men när han kommer hem så ska vi på Solbacken, alltså Solbackens industriområde, eller helt industriområde, jag vet inte varför jag alltid säger så. Handelsområde kanske man ska säga. För då ska vi köpa en tavellist. Åh gud, alltså jag pratar så fort för att jag pratar med er. Alltså det är... Jag har pratat med någon på två dagar, det blir så verkligen bara måste mata ur mig. Nej, men vi ska köpa en tavellist, eller jag tror det blir två stycken, som ska vara för sängen. För att jag har köpt nya tavlor som vi också har sämt ut av. Jag tror de kommer vara så himla fina. Så de får jag visa sen. Men annars så är jag verkligen mest taggad för imorgon. Mello! Jag vet inte, alltså jag är ju som egentligen inte det största Mello-fan att ni hittar på gatan. Men det känns bara så kul att det händer någonting i stan. Och ja, det är som bara kul stämning på sådana där tillställningar. Toan är så ren just nu så jag känner att jag vill typ sova där inne. Så det är så här clinical. Ni vet, man kan operera någon jävel där inne och så himla härlig känsla. Jag orkar inte fixa håret här uppe. Kan det vara så här stinko? Jag har ändå alltid mössa. Jag får panik och får snö i ögonen. Och det känns som att mössa ändå hjälper lite. Det är perfect timing och åka med Isse så... mot city. Gud, den här massan ser verkligen konstigt ut på mig. Sådär ja! Pew! Och jag kan ju säga det. Alltså som sagt, fortfarande svullet, men sen kan inte jag heller ha smink runt om. Om ni tänker bara, oh my god, your makeup. Aha. Men i alla fall, nu har jag varit på stan. Och jag blev där lite längre än tänkt. Ja, det var, alltså jag shoppade lite grann för det just. Typ en skjorta till Isak. Jag tänkte bara, man kan väl lite fina en ny skjorta på Melodifestivalen. Alltså jag är så taggad på Melodifestivalen. I don't know why, men jag vet inte, det känns bara så kul att göra något med Isak, något special edition. Så jag är så taggad på imorgon. Oj. Men, jag hämtar ju även ut paket. Alltså jag är alltid rädd att jag ska visa min såhär adress. Bara, oh look at the world, all the murderers and all the killers out there, see my address. Men! Min adress stod inte här. Jag hämtade ut paket från Rebecca Stella. Är ni redo för ett litet samarbetsinslag? I hope you are. Och som vanligt så är det rabattkoden LINDAL20 som gäller. Jag kan ju börja med att visa den här klänningen som jag har på mig. Och jag har kollat på den här så många gånger. Men nu äntligen är den min. Den är väldigt basic. Att den är grå. Men samtidigt, how cute. Den här känns det som man kan matcha med typ vad som helst. Ljusgrå. Och sen var den är väldigt ändå feminin och som sexig ändå. Som sexig på vardagen skulle jag säga. Alltså den är jätteskön materialet. Jag tycker bara den här var super cute. Så det var första grejen. Totally in love. Sen fyller faktiskt syster Fanny år på onsdag. Blir onsdag. 2 mars i alla fall. Så kom ihåg att gratta syster Fanny. Men i alla fall så ska hon få en jacka. Och som ni kanske vet så har jag redan den här, men alltså det är som den perfekta vårjackan. Bombarjacka, svart bombarjacka, ja men det behöver man ju som i livet, typ vad man än ska göra. Men, då med den här, alltså jag tycker den här loggan är så snygg.
man vill vara lite cool, fashionabel, en typ sexy, en nice. Så den ska fan ni få. Sen har jag faktiskt bikinis. Eller en bikini. Fast det var som två olika bikinis. Man kan som mix och matcha överdelar och underdelar. Och jag har ju aldrig tagit någon bikini förut, så det var verkligen spännande. Men jag kommer inte visa den på, för ni vet, jag är ingen bikini-tjej på YouTube. Så här ser överdelen ut. Oj, jag har en väldigt tajt för huvudet. Men man kan som så här lossa upp. Jag känner bara den här, och sen var det som ett brett band, det tycker jag är snyggt. Så där sitter det, och jag fick bara, det var som lite extra sporty sexy med mittenbandet. Sen då, trosan. Det är en högre modell, och jag tyckte det är jättesnyggt med en hög trosa. Det är både mer bekvämt, det håller allt på plats, och man får som en markerad midja. Så, oj, hur ska jag göra det här liksom? Ja, men ni ser, den är typ så här hög, så den kommer att vara över naveln, så att, ja men, midjan blir markerad. Och sen på sidan är det så här kikhål, om någon ska kika in och se vad är det som händer där i. Sen har jag något som jag har velat ha så himla länge. Sen jag såg min syster Fanny en gång på stranden. För då hade syster Fanny... Det hade låtit konstigt att säga syster Fanny. Det låter ju som att hon är en nunna. Men det är hon inte. Ja, men i alla fall. Hon hade en strandkaftan. Och jag kände bara, alltså vill verkligen ha en kaftan. Eller heter den så? Men alltså ni vet, man drar på över bikinin. Och looking trendy as fuck. Så, här har vi en. Den är beige. Materialet är helt perfekt för strandkaftan. Och den luktar så, alltså, jag vet inte vad det här är för material. Men sånt här material luktar alltid sjukt gott tycker jag. Fattar ni vad jag menar för något? Typ såhär indiska. Brukar inte få sånt här typ. Det var en side note. Den här kan jag dra på för den är genomskinlig. Jag tänker mig en sandal. Lite blingig, ni vet lite diamonds. Kan man alltid få in i sin outfit. Och så någon strandhatt. Stora briller, Prada, Gucci, whatever you like. Så, ser ni? Man kommer och så har man ju då bara bikini under. Så kan man ta av på stranden. Och sen markerad midja återigen. Alltid snyggt. Så! Och den går ju ända ner till marken. Och sen är det som en liten slits här på sidan. Så tänk i vinden. Det kommer en bris, havsbris. Man bara, oh my god, I'm so sexy! Yeah! Bitches! Nej, men jag känner ju att strandkaftan är ett måste bra vän. Bra att inhandla om ni ska på stranden liksom. Men annars kan man ju även ha det typ hemma på sommaren som en morgonrock. Sexy för killen. Bara, åh, Leif, you wanna piece of me. Oj. Sen har jag en läpppenna, så ni kan ju gissa hur taggad jag är nu på att få hel någonting på min läpp. Men det får jag inte göra just nu. Och jag får ju heller inte ha foundation. Eller någonting sånt där, för att jag har fortfarande hål i min hud, ni vet. Sånt som man brukar ha så där då. Så man vill inte in grejer där då. Men den här är i färgen fancy. Man hör ju bara där. Och den här tänker jag bara, alltså den här kommer vara så snygg på sommaren. Så här ser den ut. Den är som, jag älskar den här, lite nude. Ja men lite peach, varning. Så där om man vill ha en svagare kulör. Man bara känner det. Eller stark independent woman. Jag tror den här kommer vara goals 2000 beach 2017. Sen har jag en toppiloppi. Som ännu en gång Rebecca Stellas basic kläder är de mjukaste jag vet. Och här har vi en body. Jag kan ta på mig den, men jag vill bara förvarna. Jag kommer inte visa röven i kamera. För det är stringröv på den. Sådär, när den väl är på så ser det bara ut som the perfect basic tröja liksom. Älskar urringningen. Den är inte för mycket, inte för lite. Och sen att det går som ut lite så här. Tycker jag är snyggt. Så man som får med lite revben, höll jag på att säga. Sen har jag en till grej som från Basic-linjen. Och det är ett linne. Och först ser det som bara ut som ett vanligt linne. Men sen är det lite special i ryggen. Så här ser den ut i ryggen. Ja, skitfint. Sist, men absolut inte minst, är jag tillbaka med typ en av mina favoritklänningar av all times. Fast i en ny kulör. Och den här är typ kakigrön. Och jag vet inte vad jag tycker om mig själv i den här färgen. Men klänningen är gorgeous. Jag älskar dekoltaget. Och sen gör man det här midjebandet. Som markerar midjan.
Sen är den hellång och bara så fantastiskt fin. Nej men seriöst, man kan göra annat än att älska den här klänningen. Sådär, det var mitt lilla samarbetsinslag med RebeccaStella.com. Och jag kan lägga länkarna till alla produkter här nere så ni hittar dem enkelt. Nu ska jag nog redigera lite grann. Vad är klockan liksom? 3. Och jag vet inte, Isak sa att han ska sluta 4. Men jag tror faktiskt att jag ska gå ut på en promenad nu när jag tänker efter en extra stund. Jag känner för att gå ut och röra på mig. Jag är så himla bra humör idag. Jag ser mig taggad på livet och alla olika gudar och änder. Nej, jag skojar bara. Jag såg en and flyga. Nej, men jag är bara på bra humör. Men ja, men vad säger ni om en promis? Det känns som att ni är mina kompisar. Så jag bara, vill ni följa på promenaden? Men var ska vi gå då? Typ Norden och, men vad ska vi prata om då? Typ sommarens planer. I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Det är inte kul väder. I'm about to die. Och sen, först var det svinkallt. Men nu håller jag att svettas ihjäl. Jag tror det är på grund av täckbyxor. Alltså när man har täckbyxor, det är så varmt. Men nu är jag i alla fall ute på promis. Och då kommer jag på den ultimata idén. Bara, jag kan ju hämta hem min son. Egentligen ska Fanny komma med han. Gud, jag är helt anfådd. Det är så jobbigt att gå när det är halkigt. Och typ spänna. Nej, men egentligen skulle Fanny komma med han. Innan hon börjar jobba. Åh nej. Då tänkte jag att då kan jag lika gärna hämta han. För jag brukar aldrig gå här. Det kan vara kul att gå på ett nytt ställe. Men det tog ganska lång tid. Men äntligen ska jag få se min son. Jag har inte sett honom sen i, jag vet inte fan, länge sen. Och jag saknar honom så mycket, så alltid. Så nu är det snart ett kärt år till seende. Snart framme. Come on. I'm under pressure. Kicking into overdrive. I'm a loose cannon. Alltså okej, nu känns det som att jag kollar på mina egna klipp här som jag har spelat in idag. Och alltså, få inte en chock, tänk det här dagen efter, så det är därför jag är så väldigt svullen. Jag kan ju typ inte ens prata, alltså jag är less by typ. Jag vill bara säga det. Nu är jag i alla fall hemma i säkerheten med min son. Fattar du hur mycket jag saknar dig? Va? Oj. Klockan är 17:15. Så Isak han sa att han skulle sluta tidigt, men det gjorde han ju inte. Utan han ringde nu och han skulle fara nu. Så vi ska hämta ut ett mega stort paket. Mycket paketuthämtning idag. Ja, vi ska hämta ut ett paket och fara på Rusta och köpa tavelisten. Nu har jag glömt att jag skulle kolla upp vilka jag skulle köpa, men det kanske löser sig där. Så jag ska lämna till hos mamma så han slipper vara ensam. Han verkar ganska trött idag, vår fula unge. Nej, men nu måste jag skynda mig. Jag ska pudra mig och sen ska vi dra. Fredag kväll på Rusta. Inte så många här. Så man kan se om man hittar något man gillar. Till exempel tavelist. Sånt här behöver jag dock. Tja. Här har du 400. Han dukar. Ja, det var ju Marie Gasa. Eller jag sa. Det finns stora också. Ja, men det är perfekt. Fan, det var ju 5. Jag tänkte öppna ett till paket faktiskt. Kicks e-handel. För kom ni ihåg när jag typ gjorde en collective haul? Och då sa jag att jag var så här sjukt besviken på Kicks. Bara, oh my god, my life is destroyed. The browse didn't came in time. Typ så.
Och då svarade, eller då kommenterade Kix på den videon bara, att de hade haft lite problem, jag kommer inte ihåg exakt vad de sa. Och sen sa de att nu är de tillbaka med sina normala leveranstider. Jag bara, yippee-ki-yay! Och sen gjorde jag en beställning. En timme senare fick jag bara, din order är nu skickad. Så en timme efter att jag beställde, oj det ser ju lite konstigt ut, jag sitter så här med en kniv. Men en timme efter jag beställde skickades den. Det är sjukt att se vad du är med om. Kix, ni äger. Jag ska vara med den här. Men ni äger. Och sen, jag vet inte om det var för att jag beställde sjukt mycket den här gången. Men när jag som var inne i kassan, då kan man välja varuprover. Dels ska jag göra, åh vad blir det för varuprover idag? Det är jättekul. Men sen så kommer det som även med en hemlig presentbox. Och jag undrade om det var för att ge ett plåster på såret. Eller om det förmodligen var för att jag kom upp i en viss summa. Typ 1,5. Men jag köpte presenter till Fanny så de ska jag inte visa. Men jag kan visa det jag köpte mig själv. Refill av min favorit Frans. 113 Ardell. Som vi har idag. Som är som min perfekta vardags Frans. Ardell hade några nya. Jag bara måste prova. Men de såg ju verkligen extrema ut. Nästan lite Halloween-häxa. Får prova någon gång. Sen köpte jag en ansiktskräm. Ja, den var typ, hade typ bra betyg. Bra recensioner och sådär. Förut har jag köpt bara aknebedägen hud. Akne. Bara så här torka ut. Men nu har jag börjat istället köpa för torr och sensitiv skin. Och jag märker så himla stor skillnad på mitt ansikte nu. Så nu tänker jag bara, återfukta allt jag kan. Typ så här. Jag har jättemånga såna här prover, alltså som är just från Kix, att jag har fått så här varuprover, valt grejer. Och typ så här serum och, ja nu, jag känner bara, jag tyckte det är så kul. Att bara, jag verkligen ser skillnad. Så jag vill bara köpa typ 900 serum och typ, fast det är så dyrt om man köper såna här bra grejer. Men en dagkräm måste jag ju ha. Ja men den här köpte jag, Bioferma. Eller visst, säger man Bioferma? Men det står Bioterm. Ja men det här verkar då vara någon havs. Grejer, skitbra säkert. För i havet, där är det ju alltid fuktigt liksom. Ny Brow Definer, NYX Brow Pen. Eller vad det nu ens heter. Micro Brow Pencil. Och den här har jag haft förut, men då hade jag mörkbrun. Och den är för mörk för mig, så nu köpte jag en taupe. Men alltså den här är verkligen rekommenderas. 1000 gånger gånger. Jag kommer typ aldrig mer att köpa alltså Anastasias. Den är för dyr. Recommending. Jag har tappat bort kniven. Åh, gud. Så, äntligen! Så här ser den ut. Men gud, det här är verkligen provernas deluxe. Kolla vad grejer. En parfym. Kan den här karven? Är inte typ skitdyrt? Eller är bara för mig? Åh, Estée Lauder. Lift Anti-Age Eye Cream. Det lät verkligen bra. Skin Renewal Booster. Elizabeth Arden gillar jag verkligen. Och alltså det var ju verkligen alltså stora prover ändå tycker jag. Foundation också ganska stor. Tester Maxfinity. Elizabeth Arden Daily Yow for Restoring Serum. Kolla den här. Den här är ju skitdyr. Bioferma Skin Best Night. Åh, jag verkligen vill ha night cream som är gudomligt, och den där såg ut bara. Jag tror det där är ett sjukt bra märke, inte för att jag vet så mycket om det, men jag har en slags serum jag använt nu som jag verkligen gillar. Alltså gud, hur länge har jag pratat nu? Typ 10 år. Clarins Eye Contour Gel. Den här då? Biosource Lotion och Hydration Toner. Lancome, också en nattgrej. Gud, ändå så kul det ska bli att testa det här. Spännande. Tack Kix, om ni har kollat min video igen, så tack så mycket. Kommentera gärna varje video. Nej, jag ska bara. Nu ska vi äta middag. Isak ska göra en schnitzel. Och jag kanske ska göra en kycklingburgare. Får se. Isak! Låt som han går rakade sig. Ja, det kan vi roa sig med. Ja, men vi ses om en stund. Hallå, hallå hörni och god natt faktiskt. Klockan är typ 00:30. Oh my god. Vi har egentligen inte gjort typ någonting speciellt ikväll. Jag har redigerat lite grann. Sen har vi typ bara
prata och kolla på våra nya tavlor som ni kommer få se i framtiden. Men imorgon är det the big day, Melodifestivalen för mig och min kille, Isse. Gud, vad länge sedan Isse var med i min video, känner jag. Men imorgon, då kommer han. Nu sitter vi vid datorn. Det är det vi går typ alltid och lägger oss olika tider. För att ja, jag är så jävla kvällstrött. Men, vi hörs imorgon. Och jag sa till Theo, jag skulle egentligen ha han nu, men jag tyckte det är bättre att mamma ska ha han. Mamma har bruten handled, hon behöver en chihuahua. Så jag får ta han på söndag. Jag saknar honom. Ja, vi hörs imorgon. Godnatt.